Vi har aldrig pratat om organdonation i vår familj. Aldrig. Förrän Kasper gick bort. Han hade inte tagit ställning till det och inte någon av oss andra heller. Medan det här har ju fått oss att tänka om. Att Kasper har donerat sina organ har fått oss att ta ställning och engagera oss i organdonation för att det får på något vis Kasper att leva vidare. Att veta att Kaspers hjärta fortfarande slår, det har ju gett mig ljus och min familj ljus, trots att vi har en sorg att bearbeta. Genom Kaspers organdonation så lever Kasper vidare hos andra personer. Vi vet att hans hjärta slår fortfarande, att hans njurar fungerar, att hans lever fungerar. Och det känns ju fantastiskt. Någon annan får leva när Kasper inte kunde leva.